Vi fortsätter krypteringsföreläsningen med att prata om ett av de mest välkända symmetriska krypton som finns, nämligen DES, Data Encryption Standard. DES är ett symmetriskt blockskiffer. När DES ska kryptera en text delas texten in i block om 64 bitar. För att förändra klartexten till en krypterad text tas även hjälp av en nyckel. Denna nyckel är 56 bitar stor. Deskrypteringen utvecklades av IBM med viss hjälp från NSA. När IBM utvecklade den här kryptotekniken kallades den för Lucifer. En herre vid namn Horst Feistel är den person som ligger bakom deskrypteringen. NSA har under många år varit något som privatiserade egentänkare varit lite rädda för. Man har under många år trott att NSA byggde in bakdörrar i DES-algoritmen för att själva lättare kunna dekryptera texterna. Det här har dock visat sig inte vara sant. DES är en av de absolut mest välstuderade algoritmerna som någonsin existerat, och att NSA skulle ha byggt in bakdörrar i DES-algoritmen finner jag föga troligt. Snarare har NSA bidragit till att förstärka DES-algoritmen. Statusen på DES-algoritmen idag är att algoritmen i sig anses vara mycket, mycket stark. En mycket väldesignad algoritm, men DES-kryptering har en mycket stor nackdel. Nyckellängden på 56 bitar är med dagens mått mätt alldeles för kort. För att råda bot på det här har man utvecklat någonting som kallas för TripleDES, 3DES. TripleDES är ett system där man istället använder deskrypteringen tre gånger. Man får då en nyckellängd på 168 bitar, men på grund av att man önskar vara bakåtkompatibel med tidigare versioner återanvänds normalt sett två av dessa nycklar. Detta ger en faktisk nyckellängd på 112 bitar. 112 bitars nyckelstorlek är idag ansett som relativt säker. TripleDES fungerar precis på samma sätt som DES gör. Enda skillnaden är att man kör DES tre gånger genom den kryptografiska apparaten. Historiken runt DES ser ut så här. Under 70-talet så önskades man ett kryptografiskt system. Det här kryptografiska systemet skulle fungera som ny amerikansk standard för hur kryptografiska system ska vara uppbyggda. Huvuddesignen för det här projektet heter Horst Feistel och började bygga på ett kryptografiskt system som han valde att kalla för Lucifer. Lucifer fungerar på det sättet att den tar ett klartextmeddelande och delar upp detta i block om 64 000 binära tal. Varje del av 64 bitar blandas och sedan inbördes krypteras. Det krypteras med hjälp av en nyckel och även nyckeln genomgår vissa förändringar mellan varje krypteringsiteration. Den här iterationen genomförs 16 stycken gånger. Jag tänkte vi nu skulle gå igenom hur DES gör för att kryptera en text. Vi ser här i bilden att vi har 32 bitar plus 32 bitar. Det här är våran klartext. Klartexten är 64 bitar stor till att börja med. Det första vi gör är att dela in våran klartext i två stycken halvor. Vi kallar halvorna för vänsterhalva, bestående av 32 bitar,
och högerhalva bestående av ytterligare 32 bitar. Det första som händer är att den vänstra halvan kopieras ner till denna XOR-funktion. Den högra halvan bildar ny vänsterhalva. Proceduren vi ser framför oss ska upprepas 16 gånger. Det kan vi ha i åtanke. Nyckeln är 56 bitar lång. Dessa 56 bitar har vi gjort på liknande sätt med. Vi har delat in det i två stycken block om 28 bitar. En vänsterhalva och en högerhalva. Nyckeln genomgår till att börja med en vänsterskift. Båda delar på nyckeln genomgår en så kallad vänsterskift. Därefter körs nycklarna in och bildar ny vänsterhalva och ny högerhalva. Samtidigt som nycklarna bildar ny vänsterhalva och ny högerhalva körs de dessutom in i en så kallad permutationsbox. Vi får efter denna permutationsbox ut en nyckellängd på 48 stycken bitar. Om vi nu återgår till klartexten. Den högra halvan av klartexten, som var 32 bitar lång, körs den in i en så kallad expansions- och permutationslåda. Denna låda ser till att förändra bitarnas ordning och öka upp bitstorleken till 48 bitar. Dessa 48 bitar körs in i en så kallad XOR tillsammans med nyckelns 48 bitar. En XOR fungerar på det sättet att om två ettor uppkommer bildas en nolla. Om två nollor uppkommer bildas en nolla. Men om den ena av indatavärdet antingen ifrån nyckeln eller ifrån permutationslådan blir en etta resulterar detta i en etta. Vi får ut 48 stycken bitar. Dessa bitar körs in i en så kallad substitution box. Dessa substitution boxes ser till att ersätta vissa bitmönster mot andra bitmönster och minska storleken på ordet från 48 bitar till 32 bitar. Dessa 32 bitar körs in i en så kallad permutationslåda. Permutationslådan ser till att byta plats på bitmönster mot andra bitmönster. Vi har nu 32 stycken bitar som resultat därifrån och dessa 32 bitar XORas tillsammans med den vänstra halvan. Detta bildar 32 stycken bitar till ny högerhalva. Som jag sa tidigare så genomförs det här 16 stycken gånger. Vi har nu i detalj sett hur round 1 sker. Före vi kommer till round 1 så genomförs en initial permutation av klartexten samt en permutation av nyckeln. Round 1 har vi sett genomföras. Därefter görs exakt samma sak en gång till och en gång till och en gång till tills dess att vi har kört det här 16 stycken gånger. När vi gjort detta 16 gånger får vi ut ett ord som vi gör en så kallad 32-bitars swap på. Därefter så gör vi samma permutation som vi gjorde i början, fast tvärtom gör vi slutligen och detta resulterar i en 64 bitar lång kryptotext. Vi har nu tagit det första blocket om 64 bitar och krypterat detta. Nu ger vi oss på nästa block om 64 bitar och genomför samma kryptering på dessa bitar.
Att med hjälp av brute force-teknik knäcka dess kan man göra på det här sättet. I tabellen framför oss här så ser vi ungefär hur lång tid det tar att knäcka dess-algoritmen med en viss bestämd dekrypteringshastighet. 10 upphöjt till 6 dekrypteringar per mikrosekund kan anses vara en standardiserat mått på hur många försök per mikrosekund vi klarar av med en normal dator av idag. Vi ser tydligt i tabellen att ju längre nyckeln är, desto längre tid tar det att knäcka dess-algoritmen. Nyckelhanteringen i dess. Precis som alla symmetriska skiffer så bygger dessa symmetriska skiffer på att mottagaren känner till vår nyckel. Att överföra nyckeln till mottagaren har alltid varit det stora problemet. För att mottagaren ska kunna förstå meddelandet vi vill skicka till mottagaren måste således mottagaren veta om vår nyckel. Nyckeldistributionen har alltid varit det stora problemet. Traditionellt så har man alltid gjort som så att man har med hjälp av en kurir skickat den första initiala nyckeln. När man väl har skickat den första initiala nyckeln, då kan naturligtvis man använda sig av till exempel deskryptering för att kryptera nästa nyckel, det vill säga nyckeln som ska användas nästa vecka eller nästa dag eller liknande. Den första nyckeln däremot har man traditionellt alltid överfört med hjälp av en kurir. I dagens samhälle skulle vi naturligtvis inte kunna fungera i det digitala samhället om man var tvungen att skicka en kurir för att leverera den första initiala nyckeln. Lösningen på det här blev Diffie-Hellmans publika nyckelsystem. Och det ska vi ta och prata om mer i nästa del.